och välkomna till en ny vlogg. Jag hade faktiskt tänkt att vlogga varje dag denna veckan, alltså måndag till söndag. Och egentligen så hade jag tänkt vänta en vecka till för att jag jobbar denna veckan. Men sen samtidigt så jag bara nej, för jag kommer typ ändå inte göra något roligt när jag är hemma. Så vi kan lägga på att köra den här veckan. För att jag håller faktiskt på att göra om på mitt rum just nu. Och ja, jag kände bara att jag har, alltså att det har sett ut så här ganska länge nu. Och jag vill inte ha min säng där uppe mer, för att jag har haft det i typ 5 år. Och jag är så trött på det, så jag har gjort om lite på mitt rum. Så det är det jag kommer att fortsätta med nu när jag har kommit hem från jobb. Fast att jag är astrött och typ hade velat sova, men nej. Så just nu så är han inte så jättefint. Så här ser det ut här och sen, ja, det blir värre. Men jag är färdig här typ. För här har jag gjort hur jag vill ha det. Så här är mina fönster. Pup. Sen har jag satt sängen där. Och jag hade kunnat ta upp så att det blir ljust här faktiskt och öppna. Och vad Sigge. Hjälp fönstret. Ja, så här har jag sängen. Och sen så har jag TV här. Aj. Och mina hyllor. Så här är jag liksom nöjd med hur det ser ut. Själva den här delen ser så här, så tar jag ner en hylla och så spacklar jag igen. Men under natten så har min spackling blivit lite sämre, så jag får gå ner och hämta i källaren och göra om det en gång till. Det var ju roligt. Så jag tycker vi går ner i källaren. Jag spacklar med en smörkniv, vilket jag inte skulle precis rekommendera att göra. Nu så typ tänkte jag chilla lite. Kanske sova. Så jävla trött. Jag håller just nu på med att redigera en video som jag har spelat in. Det var ett sminksnack. Den är asdålig, alltså på senaste tiden. Jag har faktiskt spelat in alltså flera olika videos. Och så har jag liksom så lagt in dem på datorn, börjat redigera och jag bara, alltså det här är asdåligt. Och så har jag bara raderat det och så liksom har det inte blivit något av det. Alltså jag vet inte, men det är typ, det känns inte som någonting jag gör blir bra med. Så nu så har jag redigerat färdigt hela den jävla videon. Och jag har tittat igenom den och den är asdålig och jag måste radera allting. Alltså jag orkar inte. Alltså seriöst, jag spenderade typ 2 timmar och spela in den och så är den så jävla dålig. Alltså jag blir fan irriterad. Hej Sigge, oj förlåt, nu råkar jag slå han i huvudet alltså. Nej, men jag får radera det och så får jag
gråta. Vad säger du? Om vad då? Om det jag ska göra. Skit, sa jag. Vadå skit? Tycker du inte det blir bra? Jo, om du får rensa paletten. Nu har du tagit död på 1, 2, 3 blommor. Det är för fan en plastblomma. Den? Nej. Ja, men den. Den är inte den. Ja, men de... Det här är ett jävla otroligt. Man kan inte ta död på en ampelilja. Jag vet inte vad en ampelilja är. Det är så när du har planterat. Ja, men de och jag själv planterade. Sen så när vi var borta så på semester så dog de. De har inte dött på de dagarna. Jo. Mormor kan ta död på blommor på den tiden. Jo, det är hon som tog död på dem. Sa du till henne om hon skulle vattna dem då? Nej. Ja, just det. Han sparkar mig i röven. Sluta, Sigge. Men säg något till sig när det är klart. Ja, jag ska. Sikbet. Nu så är jag ashungrig. Kolla vem som ligger här. Sigge, vad gör du? Det ser inte skönt ut. Nej, det gör det inte. Så har du tumstocken där. Ska du ha den? Ja, söt. Jag är ashungrig så jag tänkte gå ner och äta. Men jag vet inte vad jag ska äta. Jag återstår att se. Jag visste precis vad jag skulle äta. Det var pasta i kylskåpet. Så har någon jävel stängt korv på. Äckligt. Liksom, wow, fresh. Det får bli pasta med sån här tomatsås och lite Oatlys matlagningsgrädde i det och typ linser. Och under tiden som vattnet kokar och pastan och sånt så äter jag lite nötter för att jag typ svimmar snart så hungrig jag är. Nu är min mat färdig. Här är den. Alltså, fan vad varmt det var. Nu ska jag gå upp och sätta mig i sängen och äta. Jag har så här gått in på TV4 Play och så tittat på Solsidan. Så det är det jag sitter och glor på. Och sen så har jag min mat här, så det är det jag ska göra nu. Marielle. Ska jag gå först? Mm. Se på jag. Vad tar vi här i varsitt ben? Vad mer har nu? Lyft. Vilket jävla ben är det där? Räket jag har jobbat slänger vi. Akta nu då. Upps. Jag tar mig. Ska du? Hallå? Är det någon som håller? Nej! Hur får vi ens plats 2 och stycken här? Du har ryggen. Jag bär med ryggen. Va? Jag, mitt huvud sitter fast! Jag har ryggen neråt så. Kan du inte gå långt lite? Hej Sigge, kom du ur så på trappan? Det gick bra. Sigge, vad ska du? Nu kom Olle också. Det gick bra ju. Vi torkar väl lilla Olle med lilla tanden. Kan vi ta tanden igen? Kan vi ta tanden? Sluta ta min betäckstyrken i munnen på han. Fan. Han ser ju rent väck ut. Olle! Olle! Är du väck? Olle! Så vad fan håller han på med där? Vad
gör du? Tanken är att jag ska stå mot den vägen där. Nej, jag är inte. Ja. Ska du sitta bakom den? Ja. Det var fint. Mm. Om den är centrerad. Mm. Det blir bra. Mycket bra. Nu är de här båda där uppe. Och här är ganska mycket att göra med sen. Men jag... Men jag ska ut och gå. Ja. Men jag ska ut och gå nu. Så lämnar vi detta till en annan då. Nu så ska jag ut och gå. Duschat och jag har kommit, ja fan att jag har kommit hem, annars hade jag inte kunnat duscha, alltså det är kul. Och jag ligger i sängen och jag ska se typ ett avsnitt av Solsidan och jag är jävligt trött, jag kommer somna typ direkt. Men det var i alla fall allt för idag, jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den här videon. Ni får ha det jättebra och så ses vi imorgon, hejdå!